God dag. Idag har vi 2 mål med dagen. Nummer 1 är att såga ut ett stort hål med isågen. Nummer 2 är att testa senaste grejen jag köpte in, som är en issax. Nu börjar solen närma sig. Vänta, är det ingen svandyk nu va? Nej. Men vi kan vi stå här eller? Ja. Du ska hoppa därifrån alltså? Och så lägga upp. Det ska du bra. Okay, next. Maja, hoppa dig. Maja, kom! I can jump, but I think I cannot go out. Jag åker och hämtar där. Tack. Det är inte kallt. Där var det kallt, men nu det är varmare här uppe. Maja!